En man har gripits misstänkt för synnerligen grov misshandel i Södertälje, detta efter att en person fått en gatsten kastad i ansiktet utomhus. Offret, en man som ramlade omkull och svimmade av under en kortare stund i samband med det inträffade, har förts till sjukhus enligt polisen. Förhör kommer nu att hållas med den gripne, varefter jouråklagare kommer att besluta om mannen ska anhållas.